detta var egentligen redan i fredags ett avslutat kapitel för Jörgen Persson. För senare ett helt dygn i Katar, han satt på planet när han skulle spela sin första singelmatch. Det fick sedan en oväntad 24 timmars dispens. Jag trodde faktiskt inte jag skulle få vara med eftersom det var två omgångar. Hade det bara varit en omgång så hade det varit lite enklare att flytta. Men just att det var två klart så var jag väl inställd på att inte spela. Det blev igår hela 8 matcher för Persson och ett SM-guld i dubbel tillsammans med Erik Lind med ryggen mot kameran. Idag seger i en femtet match i semifinal mot Lind. SM-final Persson vann nu. Det är klart en SM-singelguld, det smäller ju högt va. Nu var det ett tag som man vann också så det är klart att man är sugen. Du minns EM-finalen senast? Nej, det minns jag inte, men semifinalen minns jag däremot. Jörgen besegrade enkelt JO i semifinalen i Sock i november med 3-0. Jörgen vann Sock och fick revansch efter EM-finalförlusten mot Wallner. Och Jörgen har lite tur i matchinledningen. Men det är Wallner som sätter karaktär på det första sättet med långa överraskande servar och med tempohöjningar och variationer. Till och med från halvdistans som här. Snabbfåran, Jan-Ove Wallner. Jörgens felprocent i första set är för hög. Wallner vinner snabbt och enkelt 21-17. I andra set fortsätter Wallner med sin flytta på Jörgen-taktik. Som här får han i fel hörn. Gio höjer tempot ytterligare. Servar och så får han i det andra hörnet. Lite kantboll dessutom. Utom räckhåll för Persson. Jörgen är trött efter 11 matcher på 2 dagar. Men han kämpar sig in i matchen och vinner en del av de långa duellerna. Socksegaren Jörgen Persson. Gios flytthjälpstaktik fortsätter på Persson. Ibland också med backhandpasseringar som här. Wallner vinner andra set, samma siffror som i första, 21-17. Wallner i 2-0-ledning, det är bäst av 5 set, men det blir inga 5 set. Wallner kontrollerar skeendet, dominerar fullständigt, klarar nätrullare som här. Och slår eleganta backhandslag. Wallner fortsätter och bjuder inte in Persson mer. Bjuder istället på stoppbollar och en forehand runt nätstolpen. Det hela går snabbt. SM-finalen är över på drygt 30 minuter. 21-18 i tredje set till Wallner. Hans sjunde SM-guld. Och vilken pingisvecka. 2 titlar har han vunnit. Det här var ett formbesked inför VM. Herrvolleybollens kvartsfinaler.